Dags för Vallentuna-loppet 2010 innan start. Ny startplats för året. Och en något annorlunda bana. Stora delar är densamma. 10 minuter till start. Det kommer alldeles strax. Och start är gott för Vallentuna nyårslopp. Framåt 10 km och det är överraskande många som är med och springer. Slash joggar. Och det är lite trångt här i början, men det verkar funka rätt bra faktiskt. Ja, vi ser hur det ser ut när gänget kommer tillbaka för målgång respektive varvning här. Vi ska flytta oss nu, jag och doggen. Som vi tittar ivrigt bortåt här. Ja, vi återkommer. Återigen lite seta löpare. Hässelby kille. Nu har vi en Uppsala löpare på gång. Sitt, sitt. Nu kommer John farande här. Stå på nu John, det är inte långt kvar. Kom igen nu. Kommer löparna på rad här. Oskar Meiling här, ser jag. Jag gissar att de springer. Här är vi Otto på väg. Kom igen Otto! Kom igen Otto, nu är inte långt kvar. Nu får du öka tempot. Öka tempot nu. Kör på nu Otto. Här har vi de som har kommit i mål. Och sen Johanna vann. Grattis Johanna. Otto, Johanna kommer Monica. Superveteranen från Huddinge. Ja. Allra snabbast utav tjejerna på 5 km var Johanna Bjärnqvist från Huddinge. Det ser bra ut det där. Vi får se om vi kan få en kommentar av superveteranen själv. Vad säger du? Ja, det var bra. Kändes det? Det var segt. Segt? Segt, ja. Varför då? Jag är inte van med det här underlaget. Du är van med det. Jag har inte springa fort i det här underlaget. Springa fort, du menar så. Vad säger du, Otto? Jag har inte sovit. Det är bara en på. Svårt att hänga på. Jag blev imponerad av Kajsa. Alltså. Fy fasen. Var hon före dig? Ja. Nej. Jo, hon var långt före också. Det var så äckligt. Jag kom ju upp för backen. Det är en upp för backen efter typ 2,5 kilometer. Ja. Då kommer Kajsa där och bara, hej Johanna. Jag bara, nej. Kajsa, du är sjuk. Hon tog den upp till början. Ja. För jag såg henne ganska länge. Mm. Medan jag såg att du pekade iväg. Ja. Jag brände mig nog, men ja. Jag tror du tänkte skulle... 5 kilometer bara 5 kilometer, men fy fasen vad långt det jag var. Spekulerar. Jag är du är ju höghöjdstränad. Ja, simbatlosan ligger nere vid Genevsjön. Alltså, att... under havsnivån. Ja, precis. Jag är så otränad. Nej, men det är säkert högre kommer, här. Kommer, ja, det måste vara det. Det tror jag också. Först då står jag. Då står jag för kortet på en gick in där inne. Högre än vad Stockholm gör. Du kör 5,5 timmar. 5,5? Ja, tror jag. Nej, men det här var inte 5,1 tror jag. Jag tror det är jättebra, ja. Ja, ja. Sjö, ja. Hur var banan då? Ja, men du, hur var banan? Banan, hur var banan? Var den fin? Jag tyckte det fina i stona, i skogen, ja. Jättefin. Var den jobbig backen där borta? Nej, jag tycker inte. Du tycker inte det? Nej, det är benfett. Ja, det var kul i benen. Jag är jobbig här i musikvård. Okej. Ja, det är bra. Bra träning. Mycket bra, Jöre! Det är Majling som tar hem... Det var Oskar Meiling från Hässelby. Det är jättebra ute. Nej, men sluta nu. Kom här. Tack. Vad bra. Tack. Ja. Så lätt och fint ut. Ja, det var inte så jättejobbigt. Det var inte det? Nej. Men det var svårt att springa fortare. Alltså. På grund av? Jag vet inte. Träningen tror jag. Ja, men man är lite ovan också tror jag. Ja. Jag tror på året. Ja, vad kul. Grattis.